välkommen till Sankt Johannes kyrka och god fortsättning. Vi är fortfarande inne i jultiden, även om julafton är förbi och nyår lika så. Men julens berättelse följer oss också denna dag. Den delen av berättelsen då Jesus får julklappar, eller snarare födelsedagspresenter. I Matteus evangeliet står det om hur några stjärntydare följde en stjärna för att hitta judarnas nyfödde kung. De visa stjärntydarna väntade sig inte ett barn utan större tillgångar. De väntade sig en prins i ett palats. Därför letade de i Jerusalems palats först, men fick gå därifrån igen med sina gåvor. I palatset fanns inget nyfött barn, utan den ärelystna kung Herodes, som försökte lura stjärntydarna att komma tillbaka när de funnit barnet för att ange var detta barn fanns. Då skulle han själv röja denna konkurrent till makten ur vägen. Därför drevs Jesus och hans familj så småningom på flykt. Stjärntydarna fick alltså gå från palatset till en mycket mindre stad, till ett litet, obetydligt hem. Och på den plats där de hamnade är gåvorna inte längre klockrena, knappast gåvor som vanliga barn brukar få. Fast de här gåvorna som ges är symboliska och berättar något viktigt. Det är kungagåvor. Stunden då de kommer till den lilla familjen är en ganska häpnadsväckande sekvens. De hade lika gärna kunnat vända i dörren och säga: "Nej, min son, de här dyrbara gåvorna passar sig inte här. Vi kan inte ge guld, rökelse och myrra till ett fattigt barn." Men de vänder inte. De låter sig inte skrämmas eller förvirras av det totalt oväntade som möter dem. Istället ger de sina gåvor till denna överraskande kung, Gud som kommer till oss som människa. Vågar vi välkomna det vi väntat på när det kommer i en annan skepnad än vi förväntat? För nog är vi också med om sånt som är oväntat. Kärleken som inte ser ut som vi föreställt oss, men som ändå blir den stora kärleken. En möjlighet som först bara ser ut som en omöjlig utmaning, men som i slutändan har förändrat våra liv på ett positivt sätt. En människa vi inte verkar ha något gemensamt med, men som visar sig bli en god vän. Vågar vi ge de gåvor vi har till det som är oväntat? Vågar vi ge av oss själva också när vi inte vet vad vi kommer få tillbaka? Vågar vi se det vackra som vid första anblick är gömt? Vågar vi söka efter det goda och kärleksfulla i världen? Om vi gör det tror jag att vi kommer se mer av Guds kärlek och godhet i vår värld. Precis som stjärntydarna såg det häpnadsväckande i det lilla, nyfödda och försvarslösa barnet. Guds kärlek som tar sig uttryck på ett helt oväntat sätt. Låt oss be. Du som tände stjärnan över det nyfödda barnet, tänd ditt ljus i oss. Du som genom ljuset ledde människor till julens under, led oss dit du vill att vi ska gå.
Låt ditt ljus lysa upp de mörkaste vrår. Låt ditt ljus visa vad rättfärdighet och kärlek är. Hjälp oss dela med oss av de gåvor vi har. Hjälp oss att utmana våra egna föreställningar så att vi kan söka efter det goda och kärleksfulla som finns omkring oss. Ge oss mod att ta emot det vi väntar på också när det kommer på ett annat sätt än vad vi väntat. Led oss med ditt ljus i Jesu namn. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låte sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Guds, Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen.